Den 7 november 1980 försvann 11-årige Johan Asplund från bostadsområdet Bosvedjan i Sundsvall. Han skulle gå till skolan den där morgonen, men kom aldrig fram. Redan 1985 blev en man åtalad för bortförandet av Johan, men frikändes senare av hovrätten i Nedre Norrland. Knappt 10 år senare tar Thomas Quick på sig skulden för mordet på Johan. När Efterlyst mötte Johans familj hade man många frågor kring erkännandet. För mig är det helt uppenbart att polisen läcker medvetet eller omedvetet på grund av okunnighet eller på grund av att man har behovet av att sy ihop olika saker. Så läcker man till Thomas Quick. 2008 tog Thomas Quick tillbaka sitt erkännande och idag är utredningen preskriberad men inte avslutad. Så där vi har de här försvinnandena där vi inte vet vad som har hänt personen, så kan vi jobba vidare med det. Och just kring försvinnanden så är ju inte det brottsutredande som sådant. Polisen kan jobba med de här ärendena, de har inga preskriptionstider. Alldeles nyligen kom ett nytt tips in om Johan Asplunds försvinnande. Enligt uppgifter i media handlar det om ett inspelat erkännande. Just det, den uppgiften, det kommer inte vi att kommentera i det här skedet. Jag vet att den uppgiften finns, men det har vi valt att inte kommentera i nuläget.